Come on!
Are you missing it? Button. In other words, no. Hustle!
Yeah.
Thank you.
Fan är det där för någonting? Oj,
Det var till Jonte där sen när jag kom och träffade Tore. Vänta! Nej, ner! Ett pass, perfekt! Där, ryck! Där, ryck! Kom igen!
Det är inte
Thank you.
Я просто не знаю, что это делать, потому что это не нравится.